Plaggen vi kallar Nordic är vårt varmaste plagg i vår vinterkollektion och du håller det varm ner till cirka minus 15 grader. Benbanden är till för att hålla kjolen på plats för ridning och skydda lår och knä mot kyla. Kjolen har tvåvägsdragkedja både fram och bak. Det gör det lätt att hoppa upp i sadeln. Nordic-familjen passar dig som bor där det mestadels är kall väderlek eller dig som står och sitter mycket och blir kall i till exempel råa ridhus eller om du helt enkelt är riktigt frusen. Familjen Nordic finns som kappor, jackor och kjolar i damstorlekar. Du kan enkelt addera eller skala ner värmen. Perfekt när du startar ditt ridpass och är kall, men efterhand blir varmare och enkelt kan skala av plagg efter plagg.